eller då är det kollas för. Som att öppna en kapsi. Har du hämt en tidning här, Jonas? Ja! Som kvällmuseum! Se! Ljusning i konjunkturen! Har du hört det, Jonas? Jonas! Sluta med det! Sluta med att rasa nu! Låt det komma upp turen! Jonas! Hur många gånger? Hur många gånger ser jag åt dig? Va? Va? Jonas! Femmes! Jonas! Kan du inte gå? Du är så jobbig! Jonas! Jonas! Varför gör du sådär? Vad ser du när du är ledsen? Jonas! Jonas! Så jättekul.